Lindö är en komplett anläggning. Förutom all golf erbjuder vi också ett hotell med 67 rum, relaxavdelning med 3 bubbelpooler, tennisbanor, vackra promenadstråk, golfshop, restaurang och en levande närmiljö. Anläggningen ligger i Vallentuna, cirka 3 mil norr om Stockholm och 2 mil söder om Arlanda flygplats. Här kan du lägga både små möten och stora konferenser. Totalt har vi 6 konferensrum som lämpar sig för grupper från 4 till 50 personer. Samtliga konferensrum är fullt utrustade med bland annat bredbandsuppkoppling och platt-tv-skärmar på väggarna. Lindö ligger på historisk mark. Under 1700-talet bodde familjen Ankarström här och de grundade en porslinsfabrik strax öster om den nuvarande anläggningen. Men mest bekant är nog familjen för att sonen Johan Jakob Ankarström sköt Gustav III på maskeradbalen. Idag är Lindö ett välkänt namn av helt andra anledningar. Här finns 3 18-hålsbanor och en 9-håls kortbana av pay-and-play-karaktär. Vi är en av Sveriges största golfanläggningar och erbjuder spel på 63 unika hål. Det betyder naturligtvis stora valmöjligheter och variation för golfandet.